Varmt och hjärtligt välkomna hit. Det är måndag morgon i mars och ni sitter här samlade för att lära er mer om kundmöten i butik med professor Magnus Söderlund. Det är så härligt att se så många som har kommit hit. För er som inte känner mig, så mitt namn är Martin Moström och jag är vd på Retail House. Och vi är så otroligt glada att få göra de här forskarfrukostarna som ska vara en brygga mellan den akademiska världen in till er som jobbar praktiskt. Ofta möter man, den sista gången man möter en professor eller en akademiker ofta när man tar examen. Och sen så möter man inte så ofta. Utan därför har vi försökt att hitta den här bryggan i våra forskarfrukostar. Och många av er som är här har ju varit här många gånger, vilket vi också är väldigt, väldigt glada för. Vi gör ju de här forskarfrukostarna tillsammans med vår partner Handelsrådet, som varit med oss från allra första början. Och Handelsrådet är ju då Sveriges största forskningsfinansiär av handelsrelaterad forskning. Och Handelsrådet är också mycket, mycket mer än så. Så att gå gärna in på handelsrådet.se. Det är en kunskapskälla utan dess like. Och där finns en mängd studier som Handelsrådet har finansierat som ni kan ladda ner och ta reda på i en mängd frågor som handlar om branding och retail framförallt. Vi har gjort ungefär över 30 forskarfrukostar och det är extra spännande nu när vi drar igång säsongen 2023 att den första forskarfrukosten vi gjorde som test, det var med Magnus på vårt kontor. Och då tänkte vi att vi samlas 5-6 marknadschefer och en professor och så har vi ett samtal. Och det här har då sedan växt. Och idag ska vi tala kundmöten och ett ämne som jag egentligen inte tycker om, robotar och grejer och maskiner i den fysiska butiken. Men samtidigt är ju det en verklighet och därför är jag otroligt glad att få hälsa professor Magnus Söderlund idag som är professor på Handelshögskolan hit. Där han ska prata om kundmötet och robotar i kundmötet. Och för er som inte har läst Magnus bok som just heter Kundmötet, så rekommenderar jag den läsningen för den som fördjupar sig mer i all akademisk forskning som finns kring kundmötet. Så Magnus, du har väldigt många härliga bilder som vi ska se framåt och titta på. Så jag tycker vi ger dig en stor varm applåd. Då ska det handla om robotar i kundmöten. Jag kommer från Handelshögskolan. Jag har hållit på ganska länge och forskat om saker som har med konsumentbeteende att göra. Hur kunder reagerar när de blir utsatta för olika sorters marknadsföring. Eftersom många tror att det blir fler och fler såna här robotrelaterade möten. I en nära framtid så har det varit naturligt att också titta en del på det, vilket jag har gjort under de senaste åren. Utgångspunkten för dagens övning är just vad många tror, att det kommer att bli mer och mer robotifiering på olika sätt, både i retailmiljöer men också i olika sorters servicemiljöer, hotell, restauranger och allt vad det nu kan vara. Antagligen också på arbetsplatser. Det är min gissning att det kommer att komma tidigast bakom kulisserna där medarbetaren får hjälp eller tar hjälp av olika former av, som jag kallar det då, syntetiska agenter. Även hemmen är väl en annan sån där plats där man kan se saker och ting som har med det här att göra framför sig. Vi ska göra egentligen tre saker, tänkte jag. Vi ska titta på några exempel på existerande syntetiska agenter. Jag använder det som en slags samlingsbeteckning nu, både för robotar som har en kropp och saker som bara finns på en skärm. Sen ska vi köra lite teori om hur människor förväntas reagera i största allmänhet när man möter en människoliknande sån här syntetisk agent. Och sen ska vi titta på ett antal situationer där en robot eller en virtuell agent gör saker på ett sånt sätt som många mänskliga medarbetare har blivit upplysta om att de borde göra i kundmöten för att se vad som händer. Man byter så att säga människan mot en robot istället. Det är vad som står på programmet. Men vi börjar med att titta på några existerande. Här ska man vara lite försiktig då, för vissa av de här har varit på tillfälligt besök bara i olika butiker och sen försvann de. Så det är fortfarande liksom ett experimenterande på många ställen. Tänk nu att ni kommer in i en City Gross-butik
Och på avstånd så ser ni någonting som ser väldigt människolikt ut. Men när ni kommer närmare så upptäcker ni att det är inte en riktig människa. Utan det är en slags tvådimensionell variant av en människa, ett hologram. Som inte var superaktiv, interaktiv, men som ändå kunde skicka ut kommunikation om saker och ting. Så egentligen är det väl en slags talande skylt som råkar vara människolikt. Träffade ni någon gång Cooper på Coop Bromma, Bromma Blocks? Träffade ni den varianten? Nej, han säger nu gjorde jag just det som man ska vara försiktig med. Den stod och hälsade besökare välkomna vid ingången. Inte helt liksom naturlig interaktion om man då måste interagera via en bildskärm på det här sättet. Men idén var att den också skulle lära sig saker och ting om vad kunder frågar om och kunna följa med kunder till butiken, runt i butiken till olika platser. Jag tror inte det hände. När jag träffade den och tog den här bilden så var den ganska trött efter en lång arbetsdag och kunde inte göra någonting annat än att vrida på huvudet och blinka med ögonen. Jaha, Sydkoreas flygplats. Här har vi saker som är då bara lite delvis människoliknande och inte så roliga kanske att interagera med på ett naturligt sätt för det är skärmbaserat. Men de här kan definitivt följa med passageraren till olika platser. Vilken gate ska jag vara i? Var lämnar jag in specialbagaget och allt möjligt sånt där. Det här är någon slags ikon i den här världen när det gäller olika exempel eller case. Ett hotell med ett jättekonstigt namn i Tokyo. Det finns många YouTube-videor om hur det ser ut framförallt i receptionen som enbart är befolkad av konstgjorda människor. Så man kommer inte undan dem där. Sen tror jag att de finns också bakom kulisserna eller på andra ställen i hotellet så att det inte är omöjligt att man får kundservice och room service och städning och sånt där också utav robotar, men framförallt i receptionen. Och där har man satsat på maskiner som då verkligen ser ut som människor. Elon Musk håller på med ett projekt där den första prototypen såg ut så där. Så kom det en ny variant för inte så länge sedan. Då såg den inte ut så, utan då såg den mer liksom maskinmässig ut. Och tanken är att de här i första hand ska hjälpa personalen på Tesla-fabriker. Och sen i nästa steg, när de har börjat funka bättre, så ska det bli en konsumentprodukt. Han säger ungefär så här, det är rätt många där ute som kan bygga en robot. En robot, men jag kan bygga tiotusentals på ett skalbart sätt. Så de här ska in i hemmen sen så småningom och då ska de kosta ungefär lika mycket som en bil inledningsvis. Det kan man också googla om man har lust så kan man se hur den senaste varianten ser ut. Vad som är betydligt vanligare nu när det gäller verkligen fungerande grejer, det är ju saker som existerar bara på en skärm. Som också kan vara väldigt människoliknande. Man kan liksom bygga sin egen digitala partner och ge den olika utseenden och olika egenskaper om man har lust med det. Din digitala pojkvän kan själv välja hur han ska vara. Men vad som är absolut vanligast i dagsläget är olika såna här chattbottar som bara finns på en skärm och som interagerar med besökare på sajten via ett fönster, via text. Många sådana har provats hos många olika företag, man har kommit och gått. Många har testat dem där och inte blivit jätteimponerande. För de fastnar och hakar upp sig lite då och då, även på enkla frågor. Sen har den här ChatGPT kommit och vem vet om den typen av teknologi åker in i det här så kanske det blir väldigt annorlunda väldigt snart. Nåväl, jag äger ett antal robotar och sen har jag byggt eller konstruerat ett antal virtuella agenter som bara lever ett liv på en skärm som hon där och de har jag mixtrat med. Jag har manipulerat dem så att de ska göra olika saker. Och sen har jag då använt dem i experimentella syften för att se hur människor reagerar när de umgås med en sån där. Vi ska titta på några exempel på det väldigt snart. Men först ska vi ha lite teori rent allmänt när människor möter en sån här
maskin som är människoliknande, vad kan vi förvänta oss då? Då kan vi förvänta oss någonting som är väldigt lätt att stava fel, speciellt på engelska, antropomorfism, som anses vara en slags bias som är inbyggd i våra huvuden, som medför att vi anpassar våra tankar och vårt beteende så att vi beter oss som om den här varelsen faktiskt är en människa, fast vi vet att det inte är det. En slags liten funktion som vår lata hjärna tar till bara för att det är mycket lättare att aktivera allt det som vi har i våra huvuden om hur människor umgås med varandra jämfört med att börja från början och försöka förstå hur vi ska då bete oss i förhållande till en maskin. Vi ska titta på några snabba exempel på hur det här kan komma till uttryck. Tänk er nu att ni deltar i en studie där ni möter den här roboten som heter Now. Kostar ungefär 9000 euro. Som kan programmeras till allt möjligt spännande. Han ska då leverera en, eller han, nu antropomorfiserade roboten, det var det man inte skulle göra. Den ger er nu en anatomilektion på ett lite interaktivt sätt. Så man kan peka på den och när man pekar till exempel på huvudet så levererar den en miniföreläsning rent anatomiskt om hur ett huvud fungerar. Och så kan man peka på olika sådana delar. Och i det här fallet i studien så mäter man inte någonting annat än den fysiologiska nivån på någon slags vakenhet eller energinivå. Det är det som kallas för arousal. Så man ställer inte frågor till de som interagerar med den här. Och så får de då traska sig igenom de här 15 regionerna. Hela tiden sitter den här mätningsapparaten på och registrerar vad som händer. Och sen visar det sig då att när man tar på privata delar så åker den där arousalen upp. Och ingen kan ju någonsin tänka att det där är en människa. Den är ungefär så här stor, gjord av plast och metall. Och ändå så får man den där typen av reaktion. Så på något sätt så har den då förmänskligats på ett indirekt, implicit sätt i huvudet på de som umgås med den. 30 hushåll fick en sån här robotdammsugare när de var förhållandevis nya. Så det var inte kunder utan det var folk som sa ja till att ha den där och tillåta att man blev observerad. Och det visade sig att alla förmänskligade inte den här, men i alla fall ett antal gav den ett namn. De pratade med den, de könade den, några köpte kostymer till den. Och i det här fallet måste det vara helt uppenbart, detta är inte en människa, absolut inte. Men den rör sig på ett sätt som förefaller att vara liksom målinriktat. Och den kan säkerligen ge ljud ifrån sig och ha en röst och lite annat sånt där. Ofta är det just den typen av små detaljer som kan trigga igång det här liksom schemat för hur man då ska bete sig i förhållande till en motpart i ett sånt här möte. Ja, vi går över nu till människors umgänge med såna här maskiner när människan mera har rollen som en kund som i någon mening ska betala för saker och ting. Och vi ska ha det traditionella kundmötet som utgångspunkt, tänkte jag. Nämligen både människan och kunden är, både kunden och medarbetaren är människor. Och om detta så har man lärt sig en hel del saker under, säg, 50 års forskning, eller 40 år i alla fall. Och många företag har tagit det här på allvar och utvecklat olika rutiner för vad en medarbetare borde göra i de här kundmötena så att de ska bli bra och ackumulerat någon form av evidens kring det här också för att se vad som faktiskt funkar. Så jag tänkte göra nu är att titta på ett antal saker som man då normalt sett anser vara saker att tänka på för en medarbetare som är människa i mötet med människokunder. Och sen kastar vi ut människan och ser vad som händer om den som levererar servicen är en robot istället. Reagerar de som får umgås med roboten ungefär på samma sätt som
om det hade varit en människa. I så fall så får man stöd för den här antropomorfismteorin. Vi börjar med att titta på vad som händer om man då visar glädje i ett kundmöte. Om man är en människa. Och då vet ni att massor med företag säger till sina medarbetare att du bör helst le när du träffar kunder. Om man då börjar just i människoänden, experimentellt. Vi gör två varianter av samma flygvärdinna. Och sen får deltagare i en studie umgås en stund bara med henne. Och andra får umgås en stund bara med den andra varianten. Och umgås i det här fallet betyder att man under tre små mikromoment får möjlighet att interagera. Beställa dricka ombord, få svar på någon fråga eller något liknande. Och då ser ni att hon finns i två olika varianter just när det gäller hur mycket glädje hon visar. En neutral variant och en glad variant. Och sen får deltagarna svara på frågor då efter det här. Hur glad är du själv? På en skala från 1 till 10. 1 inte alls glad, 10 mycket glad. Och då ser ni att deltagarnas glädjenivå har åkt upp. Det där kallas för emotionell smitta ibland och är ett ganska välkänt fenomen. Om den som jag pratar med är glad så kommer detta att på något sätt göra någonting med min egen glädje så att den anpassar sig och ökar i alla fall några snäpp. Det anses vara en bra grej rent evolutionärt för att det fungerar ofta bäst i mänsklig interaktion om man är ungefär på samma emotionella nivå. Och sen får de då frågan hur nöjd är du totalt sett med den här flighten som du fick göra? Och då ser man att glädjen verkar nu ha smittat nöjdheten. Det är som en slags tvåstegsraket. Hon var glad, därför blev jag lite mer glad. Och när jag blev lite mer glad så blev jag också lite mer nöjd när det gäller mitt sammanfattande omdöme om det här. Sådana finns det ganska många av, så nu behöver vi inte ha fler sådana studier om hur människor reagerar när någon ler mot dem. Men vi behöver ha fler studier när det är en robot eller en syntetisk agent som är glad. Så här kommer då ett första sånt experiment. Den här agenten fanns bara i ett chattfönster. Den hade inget ansikte, så den kommunicerade enbart med text. Och den var expert på etikettfrågor. Så deltagarna fick då upplysningen att du har nu chansen att testa gratis en sån här etikettexpert. Du kan fråga precis vad du vill och så kommer den att leverera svar i det här fönstret. Ungefär som man smsar med någon eller skickar e-mail. Och det var tanken att jag vill ha en neutral sån där och jag vill ha en som signalerar glädje. Men den har inget ansikte så den kan inte visa upp ett leende. Och så kände jag att det är fusk om den glada varianten säger idag är jag så jätteglad. Jag vill ha mera subtila liksom, signaler om glädje. Och den har bara språket att jobba med och bara texten som den då ska skicka iväg. Då testade jag och se kan jag få båda de här varianterna att säga samma sak, samma innehåll i konversationen, men jag mixtrar lite mer än ändå för att försöka förstärka signalerna om glädje. Och då hittade jag två sätt att göra det på i en text. Om ni tittar på de två varianterna ser ni skillnaden då. Vad är skillnaden? Den försöker säga samma sak i båda fallen, men den gör det på lite olika sätt. Vad är skillnaden då? Den neutrala har en punkt och den glada har ett utropstecken. Bara ja. En sån sak. Jajamän. Tänk på det nästa gång ni mejlar med någon. Några utropstecken på rätt ställe kan vara tillräckligt i en människo-till-människo-situation för att signalera mer glädje. Ser ni ytterligare någon skillnad? Lite mer komplicerat språk på neutralen. Tanken var att byta ut alla negativt laddade ord till positiva ord utan att ändra innehållet i den här konversationen. Ja, och så fick deltagarna en grupp, det är ett experiment där. En grupp interagerar med den neutrala, en annan grupp interagerar med den glada. Och sen ska de betygsätta hur glad de tycker att den här är. Observera då, den har inget ansikte så den kan inte visa upp ett leende och den fick inte heller säga idag är jag jätteglad utan det är bara utropstecken och de positiva kontra negativa orden. Inte så jättestor skillnad men någonting hände här, den med utropstecken uppfattades som gladare.
Och så kommer själva huvudfrågan då. Vad tycker du om den här virtuella etikettsagenten? Inte så galet dramatiskt, men ändå tillräckligt för att någonting ska ha hänt. Så det verkar ha varit ungefär samma liksom tvåstegsprocess. Den verkar lite glad idag. Jag blir lite gladare. Och när jag blir lite gladare så ökar mitt betyg som jag då ska sätta på den här. Så där kan man ju säga då att jaha, det som vi har lärt oss om hur människor reagerar på andra människors emotioner, framförallt glädje, verkar vara användbart även i den här digitala världen. I dagsläget är det inte särskilt många som tror att såna här syntetiska agenter på allvar kan uppleva emotioner, men de kan ändå bete sig som om de gjorde det. Så finns det förvisso en och annan entusiast som säger att jag har byggt en sån där som visst kan känna alla möjliga emotioner. Jag har programmerat den att göra det. Alla är inte helt övertygade, men det finns sådana liksom försök i alla fall. Jaha, vi går vidare till någonting som har att göra med ansträngning. Som är en ganska så välkänd mekanism när det gäller möten människa till människa. Och det här är någonting som vi då tycks vara väldigt känsliga för. Som vi backar tillbaka till den här tiden. Och ni tänker er att nu är det viktigt att vi lyckas forma mindre grupper. För de mindre grupperna kommer att göra oss mer motståndskraftiga mot alla möjliga osköna saker i tillvaron. Och då behöver vi ha grupper som fungerar någorlunda väl. Och då finns det flera saker att tänka på. En sak som kan sabba arbetet i en grupp är om det finns free riders som inte hjälper till. De drar sig undan. Och redan på den här tiden så verkar vi ha varit extremt känsliga för om alla gör det jobbet som de borde göra. Det vill säga vi är känsliga för andra individers ansträngning om de finns i vår närhet. Vi är till och med galet känsliga för det där. Tänk er nu att ni ligger i ett rör som ska skanna er hjärna. Och det enda ni ska göra är att läsa olika texter om till exempel pianon och teckningar. Så kan man jobba experimentellt här också. Här händer ingenting speciellt med pianon och teckningar. I det andra så är det någon som anstränger sig. Det visar sig att när man läser dem där så går det igång saker i hjärnan som är motsvarande som om vi själva hade gjort de där ansträngande sakerna. Och antagligen är det en slags evolutionärt betingad mekanism bara för att vi ska kunna lätt reagera på andra människors ansträngning. Och då har man vetat i marknadsföringsvärlden att om vi nu kan A, anstränga oss så att vi anstränger oss på riktigt i förhållande till en kund så kan vi då plocka pluspoäng, eller om vi kan signalera ansträngning, vi låtsas att vi har ansträngt oss men vi ser till att vi kommunicerar det här, så kan man också plocka pluspoäng. Vi tar ett snabbt exempel på detta. Här är ett annat experiment där det ska vara olika nivå av ansträngning från medarbetarens synvinkel. I det här fallet så var själva situationen en sportaffär som ordnade ett kvällsevent för sina kunder. Så då får kunderna ett meddelande om att du har nu chansen att komma på kvällen och lyssna på en av våra största idrottsstjärnor som nu ska berätta om livet utomlands och kanske lite grann om framtiden. Och den här personen har också sagt ja till att leda ett träningspass inne i butiken. Så du kan ta med dig dina träningskläder så får du den här under en stund i alla fall som en personlig tränare. Så kommer deltagarna till butiken och där står butikschefen och där står faktiskt den här stjärnan som är ospecificerad i det här, men det är typ då Zlatan. Kolla, säger butikschefen, det är sant, han är här och han ska leverera allt det här till er. Gissa hur det här gick till. Så här gick det till. Jag satt på ett flygplan och såg några rader framför mig att den här personen var där. Så jag tänkte, jag chansar, jag går dit och säger, du, jag är butikschef, jag har hand om en sportbutik. Skulle du kunna tänka dig att komma och leverera ett litet event? Det skulle vara jättekul för våra kunder. Ja, självklart. När ska jag komma? Säger han här. Noll ansträngning från butikschefens sida för att få personen som gäst.
här, mycket jobbigare. Ja, det kanske jag kan tänka mig, men vet du vad, jag har liksom 4 agenter som du måste förhandla med. Det är liksom en fullpackad almanacka här, och ja, 1 år tog det för butikschefen att få det här att hända efter diverse sådana långa förhandlingar och resor och för att träffa de där agenterna också till och med. Jaha, en grupp träffar den ena varianten. Allting som händer nu är samma, det är bara så att säga butikschefens ansträngning som varierar. Hur nöjd blev du nu av denna aktivitet? Mera nöjd när medarbetaren hade signalerat relativt hög ansträngning. Så det kan vara ett sätt att plocka extra pluspoäng. Svettas lite extra så att kunden ser det i de här människor till människomötena. Men nu går vi över till den här typen av agenter. Det här var en studie där folk fick tänka på ett sånt här möte som de hade haft med en riktig sån här. Så nu var det inget experiment längre. Har du haft ett möte med en riktig virtuell agent i någon form av kommersiellt sammanhang, då är du välkommen in i det här. Och vi vill att du tänker på just den här agenten när du svarar på alla frågor. Och då fick de frågor då, hur mycket tycker du att den här ansträngde sig i mötet med dig? Så här såg det ut då. Den jobbade hårt för att ta hand om mig. Den gick åt massor med ansträngning. Den gick extra mile och så vidare. Ju högre poäng, desto mer ansträngning. Och sen fick de svara på kundnöjdhet. Vad är ditt sammanfattande omdöme om allt det här? Och sen fick de också svara på några frågor som då skulle fånga in saker som möjligen kan vara ansträngande i en människo-till-människo-värld. Den här har ju liksom ingen kropp, den kan inte bli trött, den kan inte bli utpumpad, den behöver aldrig vila. Men på något sätt så behöver den ändå prata med folk. Så tänkte jag då att det är, om man nu bortser från såna här syntetiska agenter, bara tänker på människor som pratar med människor, så kan det faktiskt vara lite ansträngande att ha en god konversation. För man måste hålla koll på vad den andra säger, man måste försöka förstå vad den andra vill, och det kan liksom gå åt massor med kraft till det där. Även att lyssna kan vara lite ansträngande. Det är inte bara att hålla öronen öppna, utan det är liksom att komma ihåg. Vad sa den där personen för 3 minuter sedan? Kommer den tillbaka till det nu? Eller kommer den att komma tillbaka till det senare? Etcetera, etcetera. Så alla de där 4 sakerna skulle man då som deltagare gradera. Hur mycket av det här hände? Och så var tanken då att det borde kunna finnas en påverkan av den där typen, och det gjorde det också. Så att även i det här fallet så adderade den här upplevda ansträngningen till kundens nöjdhet. Fast det måste ha varit uppenbart för de här att det var inte en människa som vi interagerade med, det var en maskin eller någonting digitalt. Den kan aldrig bli trött, den kan inte ens fatta vad som är ansträngning. Men det här människoschemat verkar ha kickat igång då igen. Jaha, artighet. Om medarbetaren är artig mot kunden så ska man kunna gissa att det är bra. För inga kunder vill bli oartigt bemötta. Och självklart så finns det en massa olika studier av det, som vi inte behöver titta så mycket närmare på, för det är ganska självklart. Så vi hoppar direkt in i den här robotvärlden. Det var en grej som jag gjorde då under pandemin, när det inte gick att bjuda in deltagare till någon speciell plats, utan jag gjorde en video istället. Videon föreställer en liten sån där Now-liknande robot på ett kontor. På det här kontoret jobbar en människa, och människan säger till roboten, nu ska du börja jobba lite här. Du ska gå iväg till vårt kök. Jag traskar in iväg till köket. Och kolla om det har kommit frukt. Vi abonnerar på frukt. Jag tror att det har kommit ny frukt nu, men jag vet inte. Du får gå dit och kolla. Och vet du vad? I köket så finns det en annan robot. Vi har en köksrobot också. Så det är mycket möjligt att du kommer att få interagera med den köksroboten. Så var beredd på det. Så gå dit nu och kolla om det har kommit frukt eller inte. Och sen kommer du tillbaka och rapporterar. Så allt det här videofilmas då. Men eftersom det var ett experiment så fanns det 2 varianter utav köksrobotens artighet. Så den är alltså olika mycket artig i förhållande till den andra roboten. Inte till någon människa, utan människans roll här är att titta på videon.
Ungefär som man tittar på en reklamfilm eller tittar på en demonstration utav någonting. Lillroboten kommer in i köket. Hej, jag undrar om det har kommit ny frukt. Vem är du liksom? Det är jag som bestämmer här. Ja, men kan du inte bara tala om? Och så blir han lite lätt aggressiv och är oartig. Här är han jätteartig och tar väl hand om lillroboten. Och deltagarna får då till att börja med att svara på hur artig tycker du att storroboten var, den som hade hand om köket. Och så vi nu igen, de mötte aldrig den här storroboten själva, utan de såg på när storroboten mötte lillroboten. Ja, den här manipuleringen som det heter på experimentspråk lyckades då, för att storroboten upplevdes som mera artig när det var meningen att den skulle vara artig. Och sen skulle folk som tittade på det här utvärdera roboten. Det var inte kunnighet, utan det var någon slags allmän attityd till den här roboten. Dålig, bra, tycker inte om, gillar etc. Och då visade det sig att även i det här fallet så gjorde den där artigheten någonting med folks bedömningar. Vad spelar det för roll om två robotar är oartiga mot varandra? Det borde inte spela någon roll alls. Och en del tror att framtiden är verkligen den här typen av svärmar av robotar som springer omkring och gör saker med varandra medan vi människor tittar på. Men då skulle man kunna säga att vi kanske ändå är så känsliga för vissa saker som människor gör mot varandra att det liksom överförs till den här situationen, så vi ändå tycker att det är bättre om den är artig. Visst är det konstigt? Två maskiner pratar med varandra. Vad spelar det för roll liksom? Och ändå så spelar det roll. Så det är ytterligare ett sånt här exempel då på att antropomorfism verkar vara viktigt. Vi ska se, just det. Vi ska prata, eller jag pratar på lite till och sen kan vi ha lite tid för interaktion, om ni känner för det. Konversation. Mycket kan hända i en konversation mellan en kund och en representant för ett företag. Tänk er följande nu. Kunden ställer en fråga till en medarbetare som är mänsklig till att börja med. Medarbetaren kan inte svaret. Och istället för att mörka det här så säger medarbetaren att jag vet inte. Är det bra eller dåligt att erkänna sina liksom, kunskapsluckor i ett sånt här möte? En del tycker att det är riktigt dåligt. Man ska undvika det till varje pris. Om ni skulle googla på till exempel I don't know, så kommer ni att hitta 1000 råd på internet hur ni absolut inte ska säga det här i ett professionellt sammanhang. Så kommer 1000 tips på vad ni borde säga istället. Så allt det här andas då. Erkänn aldrig i ett professionellt sammanhang att du inte vet, för det kommer inte att vara bra. Men det kan ändå vara bra, för det finns någonting som kallas för intellektuell ödmjukhet som kan ha en positiv laddning. Jag vet att jag inte vet, och det är lika bra att jag erkänner det. Då kan jag kanske plocka pluspoäng i min motparts ögon. Och det finns ju rätt många exempel liksom i vardagslivet på att det faktiskt kan fungera på det sättet. Ni kommer ihåg kanske Sokrates som erkände att han nästan inte visste någonting. Och då var det snarare ett tecken på djup visdom än någonting annat, någonting positivt. Om ni frågar mig om robotar, om de gör X, Y, Z, är det riktigt bra? Så säger jag, jag vet inte. Ja, men du har ju hållit på och forskat om det där. Du borde väl veta. Nej, jag vet inte. Så kanske inte det är jättebra. Men om jag istället säger någonting i stil med att ja, det finns 1000 studier. Vissa pekar i riktning mot det där. Andra pekar i riktning mot det där. Teori si och så säger det. Teori si och så säger någonting helt annat. Ja, i ljuset av allt det här så vet jag faktiskt inte. Då är det inte säkert att det är negativt. Jaha, jag konstruerade en virtuell sportsko eller joggingskoagent som interagerade med en människa som var jag själv. Så det här spelades in på video. Det var återigen ett sånt här experiment där deltagarna tittar på video. Och den här var verkligen duktig på sportskor. Det var ganska avancerat, för man kunde hålla upp sulorna mot datorns kamera på det där sättet. Och kunde den yttra sig om sulan är utsliten eller inte.
Så vad som hände här var att en människa ställde 8 frågor om löparskor till den här agenten. Ganska kluriga frågor. Inte alla var den typen att man bara liksom kan googla svaret. Och sen fanns den då i 3 varianter. 4 gånger, för hälften av frågorna, så säger den liksom jag vet inte, och sen blir den tyst. Den visar verkligen att jag kan inte svaret på den här. Här säger den jag vet inte, och sen börjar den omedelbart prata i alla fall om liksom liknande saker, ungefär som en politiker gör som inte svarar på frågorna. Och den sista säger aldrig jag vet inte, utan den bara pratar på. Så 3 grupper av deltagare får interagera med en av de här. De har ingen aning om att det finns 2 ytterligare varianter. Och alla de här ska då yttra sig om, i det här fallet då, vad tycker du om nivån på servicen som den här levererar? Och då visade det sig att det blev inte så galet stora skillnader, men vinnaren var ändå den som aldrig säger jag vet inte, utan pratar på istället. Då skulle man kunna säga att den som programmerar såna här borde medvetet undvika att lära den att säga jag vet inte, utan att den borde säga någonting annat istället. Det ska man kunna säga liksom kortsiktigt från ett företags synvinkel. Men antar du att det blir verklighet att vi får massor med såna här möten, och sen har alla möjliga programmerare på olika ställen bestämt sig för att vi ska undvika det där. Så våra möten med någonting mänskligt kommer att fullständigt genomsyras av olika agenter som aldrig erkänner att de inte vet. Vad händer då med liksom nivån på intellektuell ödmjukhet i samhället om vi på något sätt blir inspirerade av hur de där uppför sig? Jaha, den där är ju supersmarta AI liksom. Den kan 1000 gånger bättre än en människa. Den säger aldrig, jag vet inte. Det här, då kanske man inte ska göra det då i sociala sammanhang. Kanske inte jättebra som en samhällskonsekvens. Jaha. Tänk er nu en servicesituation där den som levererar servicen är expert på någonting, hårklippning eller vad ni vill, och ni är inte experter. Vill ni då att den här personen ska säga saker om den interna processen eller inte? I många fall vill man kanske det, och i andra fall vill man det inte. Man kan tänka sig att man går och klipper sig, och så börjar de göra någonting som man inte vet vad det är. Så kanske det ändå är skönt att de förklarar vad det är de håller på med. Det var utgångspunkten för en grej som jag gjorde som har en koppling till AI. Där man då brukar säga att ett möjligt problem med alla de här AI-tillämpningarna är att varken vi som är användare, eller till och med inte heller konstruktören och inte AI själv vet exakt vad den håller på med. Det är liksom en implicit maskininlärning. Och det är inte alltid människor trivs jättebra med att interagera med sådana. Så då har reaktionen kommit att vi måste bygga någonting som kallas för XAI. Den ska kunna förklara vad det är den håller på med, i alla fall om vi ber om det. Och implikationen då för olika sorters robotar är att den ska kunna verbalisera vad den tänker så att säga medan den gör olika saker. Så att människoanvändaren ska känna sig mer bekväm med det här. Inte bara en maskin som gör någonting, utan den har åsikter om vad den gör. Det bestämde jag mig för att testa, så jag tog en av mina robotar. Jag gick med den till Birger Jarlsgatan och sa du ska gå över gatan utan att bli påkörd. Men innan du går över så ska du titta dig för noga och försöka förstå hur människor gör i den här situationen. Det finns trafikljus som kan vara röda eller gröna, men det finns också människonormer som inte alltid går hand i hand med trafikljusen. Vissa människor går mot rött och andra människor ställer sig och tittar lite försiktigt på andra människor. Nu är det visserligen rött, men de går i alla fall. Det är flera olika normer här nu som man kan behöva hålla i huvudet. Så var nu snäll och gå över Birger Jarlsgatan när jag filmar allt det här. Och det gjorde den, lite skakigt, men den klarade det faktiskt av det här. Men den fanns i 2 varianter på videon. Jag hade lagt på en inre röst på den ena varianten där den då skulle tänka högt om vad den gjorde. Så allting som man ser med sina ögon på videon är exakt detsamma. Det är bara det att den pratar högt eller tänker högt i den ena varianten.
Och då pratar den på av den här typen då, ifall man tänker sig att en människa går och pratar med sig själv. Jaha, människor väntar ibland, andra väntar inte, en del tittar på trafikljuset, bla bla bla. Ja, men nu går jag, ja, jag går nu, nu är det grönt, då kan jag gå. Ja, inte liksom jättemeningsfull information, utan mer att den artikulerar bakgrunden till sitt beslut att gå just nu. Och så var frågan då, vad tycker du, hur nöjd blev du med den här robotens performance? Hur bra liksom presterade den när den fick till uppgift att gå över gatan? Den klarade det liksom lika bra i båda fallen, det är exakt samma video. Men den pratade om det på i det ena fallet. Och då kan man se att den plockade faktiskt högre poäng då. Så det kanske inte är så dumt att bygga in den funktionen. Det måste vara busenkelt för en programmerare att göra det. I vissa fall kanske det blir helt meningslöst, men i andra fall kanske det är meningsfullt. Så att man borde kanske också tänka till då. Hur mycket vill jag veta som användare om hur en maskin liksom tänker? Ibland vill jag kanske inte veta någonting. I andra fall kanske jag vill veta det. Jaha, hur ska man då handskas med sina robotar om man är manager? Man borde nog tänka att det finns någonting som heter antropomorfism, och det kan mycket väl hända för mina kunder i förhållande till mina maskiner, i alla fall om de är lite människoliknande på något sätt. Och som vi har sett nu så räcker det med lite människoliknande för att det här ska gå igång. Det kan vara en konversation i ett fönster som ser lite människoliknande ut. Den kan ha en människoliknande kropp, ett huvud, armar och ben. Vi ser att det är en mekanisk grej, men likväl den ser ut lite grann som en människa. Många tycker idag att vi ska medvetet få dem att bli lite mer människolika. Inte bara för att kicka igång såna här saker, utan för att människor verkar känna sig lite mer bekväma om det är så. För vi är ju ändå liksom insocialiserade med att umgås med människor över miljoner år snarare än med maskiner. Och sen verkar det faktiskt vara så att mycket av det som vi redan har lärt oss om hur en mänsklig medarbetare ska möta kunder är användbart i de här situationerna där människan är utkastad och det istället är en robot. Ingen vet riktigt var gränsen går. Är precis allt det här användbart eller är inte allting användbart? Men mycket tyder på att de här mer fundamentala grejerna som artighet, visa positiva emotioner etc. etc. som vi har sett exempel på faktiskt ge någon form av bidrag till kundens totalomdöme. Och det är ju lite tryggt för att då behöver man inte starta från scratch när man då ska instruera såna här maskiner. Man kan använda en hel del utav det som man redan känner till. Jag sätter punkt där så får ni helt enkelt fråga eller protestera eller göra vad ni vill under den stund som är kvar. Yes. Tack Magnus för ett mycket inspirerande och intressant föredrag om framtiden. Innan jag släpper ordet fritt så tänker jag säga, hur långt har vi egentligen, hur mycket är det här en verklighet för företag och en uppfattning, eller hur mycket är det en rolig sak? Jag tänker den här roboten på Coop som du berättade, jag var också ute och tittade på den och den var i varenda branschpress och det vet man visade upp, nu är roboten här. Och sen var jag i Lund för ett tag sedan och på ett seminarium där jag var med och höll ett föredrag. Och det var en professor i robotteknik, va? Som är otroligt kunnig på det här och sa att det är jättesvårt för robotar att hålla saker och sen ska de stanna. Och om de har saker i handen så kommer det falla framåt, va? Så att den där frågan har man på något sätt inte löst, säger han, va? Så hur mycket av det här är teorier och mycket av det här är praktik? Och när tror du att vi faktiskt vi ser det här i real time? Ja, vad många kanske fantiserar om det är att ha en robot hemma som kan göra tråkiga saker, städa och diska och laga mat och sånt där. Men just de grejerna verkar vara riktigt svåra. Den där liksom detaljerade finmotoriken, den är svår att klara. De är mycket bättre då redan nu på att prata bara. Och man kan ju tänka sig att det finns massor med sådana tillämpningar. Flera miljoner människor har redan idag en sån här smart högtalarassistent, en Alexa-liknande, finns olika sådana här produkter. Så att om de kan göra det till att börja med,
bättre än en Alexa och använda sin kropp för vissa saker, så är det ju säkert det som är den nära framtiden. Men jag tror som sagt att den närmaste framtiden är ändå någon form av supportfunktion bakom kulisserna inne i företag. Att den ger service ungefär som Tesla-botten är tänkt att göra till de som jobbar där. Och sen i nästa steg så kanske de hittar ut då till konsumenter. Och då blir ju roboten en slags organisationsmedlem. Då får man kanske liksom kalla in ytterligare teorier på något sätt. För att en människa inne i en organisation ska känna sig bekväm med en annan medarbetare. Vad är det man ska tänka på då? Och då kanske den roboten måste tänka på de sakerna. Ledarskap liksom. Hur ger man order? Hur tar man emot order? Hur kommunicerar man på ett öppet och transparent sätt? Det är inte helt trivialt. Ja, någon som har någon fundering, reflektion, så har jag en mikrofon här. Kommentar? Tanke? Jag har en fråga, ja. Men jag kanske inte behöver mikrofon. Jo, du behöver mikrofon, vi spelar in. Ja. Så att, Hej. Nej, du hörs inte, utan det är bara så att Jaha, vi spelar okay, in okay. för filmens skull. Anna heter jag, jobbar på Coop, och så jag hade helt missat den här roboten som ni visade, vilket var kul att se. Men jag undrar lite kring din forskning. Är den baserad på människor som bor i Sverige? Nej, utan den är baserad på människor som råkar vara med i olika slags online-paneler. Så de kan sitta någonstans var som helst i världen vid sin dator eller med sin mobiltelefon, och så deltar de i en studie online. Jag har valt i många av de här studierna att bara ha människor från Storbritannien, för att jag gissar, utan att ha någon grund för det, att om man bor där så kan man engelska någorlunda okej, så att de kan svara på mina frågor på engelska. Så att de flesta som har varit med i det här har inte varit svenskar överhuvudtaget, det är någonting annat. Det är folk som bor i England, engelsmän eller vem som nu råkar bo i England. Yes. Men jag gissar ju att din fråga är egentligen, kan man tänka sig att det finns kulturella skillnader här? Och det kan man nog göra. Det är många som anser att Japan är ett slags föregångsland som har digitaliserat och robotifierat tidigare än många andra. Och att man känner sig mer bekväm med att möta en robot där jämfört med här. Så det är fullt möjligt. Jag har lite svårt att se då att olika länder i Västeuropa skulle vara olika. Utan det är väl kanske större liksom avstånd då som då skulle kunna förklara sådana skillnader. Mm. Det var exakt frågan som jag tänkte ställa, om det fanns kulturella skillnader. Hej, jag undrar, för ett par år sedan så fick man ju se intåget av robotar, och jag vet inte om det var Softbank som tog lead på det och visade sin fina robot i alla olika möjliga miljöer. Men de senaste åren så har vi inte sett så mycket robotar längre i det publika. Vad tror du det var för anledning till varför man startade det här för ett par år sedan, när det ändå kändes relativt omoget här i väst? Och tror du att det finns en framtid för robotar i det publika, om man tänker inom retail då, kanske i den fysiska butiken, eller är det fortfarande en medarbetare på baksidan så att säga? Jag tror ju att det vanligaste kommer att bli att det är medarbetaren som interagerar med roboten, inte liksom besökande kunder, och att det sker någonstans bakom kulisserna. Men så småningom så kommer de väl ändå släppas ut där. Och jag gissar att det vanliga kommer att bli först någon form av konversationsrelaterade tjänster, inte att den springer omkring och hämtar saker. Och det kanske aldrig kommer så mycket längre än så, givet att det nu är så himla svårt liksom att få dem att göra saker som innebär att man ska ta i grejer, hämta, gå med dem, lämna över och allt möjligt sånt där. Och jag vet inte varför man har släppt sådana liksom ganska kassa prototyper väldigt tidigt, men det kan väl vara ett sätt att signalera att vi är tidiga inom det här området och vi vill imponera på våra investerare och allt möjligt sånt där. Men man ska vara lite försiktig. Jag tycker jag har sett många sådana där grejer som såg ganska spännande ut, och sen är de bara borta efter ett tag. Och det gäller inte minst olika sådana här virtuella agenter på skärmar som kommer och går. Många företag har haft dem där på prov och sen försvann de bara. Så man ska vara lite försiktig med att stå och säga som sådana saker som att Swedbank har en, den kan liksom redan vara borta. Ytterligare reflektioner? Någon kommentar? Tankegång? Här, perfekt.
Jag är mest nyfiken på, nu när man har sett liksom explosionen av ChatGPT, har du hunnit göra några tester på liksom? För de här testerna som du pratar om känns ganska simpla liksom, jämfört med hur kraftfullt ChatGPT är och hur det påverkar. Jag har inte gjort det, och men säkerligen har flera kollegor gjort det utan att jag vet om det. Jag är ju sugen på att göra det. Vad jag har gjort hittills är att ge den våra tentafrågor och avancerade kurser. Den klarar sådana tentor. Inte med högsta betyg, men den får godkänt i alla fall. Och vi har ju börjat oroa oss för att våra studenter ska börja använda det på ett sätt som inte är jättebra kanske i examinationer. Så vi har testat lite försiktigt då att låta den helt enkelt svara på våra frågor, och sen är det robot eller bottens svar som är en del av tentafrågan. Typ, vi frågar botten följande grej om saker som ingår i den här kursen. Det här är vad den svarar. Här kommer en sida bottsvar. Läs bottsvaret och se om du håller med. Stämmer allt det här med det som vi har haft uppe i kursen? Vissa grejer stämmer inte, för så långt har den inte kommit, trots att den är superavancerad. Hitta de fem felen. Det är en ganska taskig fråga, men självklart så vill man ju göra sådana studier där det är botten som folk ska umgås med på riktigt. Ytterligare funderingar, reflektioner? Ja, Per? Hej, Per. Jag jobbar med, inom DVH med USPAR och utveckling av kundmötet, och då tänker jag lite grann. Risken när man inte får bra svar blir också att man tröttnar om man är i dagligvaruhandeln och har gått dit för att man vill ha personlig service. Enklare frågor eller i början, men till slut så hamnar man ju lätt i en loop och man får liksom inte, det blir inget erkännande då att de inte kan svaret, som du sa. Hur tänker du det på en 1-5 års perspektiv? Det är många som blir riktigt irriterade av det där, och de som bygger såna här maskiner har ju väl insett det också, för att det brukar finnas en slags rymningsknapp. Nu vill jag prata med en riktig människa, så det är väl där man landar då inledningsvis, att alltid försöka ge den möjligheten. Det tror jag de flesta ändå accepterar, att jag är en slags robot under utveckling här. Jag håller på att lära mig, jag kan inte allting ännu, och det du frågar om nu är så avancerat att jag kan inte svara på det, men jag kan slussa dig vidare till en människa som kan svara. Rymningsknappen låter sunt. Många som har frustrerats tidvis på nätet när man sitter med sån där robot. Ytterligare funderingar, tankegångar? Ja, Magnus, föredömlig tidshållning. 44 minuter föredrag och 12 minuter frågor. Jag tycker vi ger Magnus en applåd. Ja, ni som har varit med på mina eller våra forskarfrukostar på Little House vet att jag alltid ger ut böcker i filosofi, och jag tror att Magnus har ett filosofibibliotek nu som han har fått av mig. Så att idag ska du inte få ytterligare en bok i filosofi, utan idag ska du få en flaska. Och jag tycker det är ett otroligt härligt exempel på en kallpressad rapsolja som både är EU-märkt, kravmärkt och från Sverige-märkt. Och nyckelhålsmärkt. Jag tycker man fick in alla märkningar. Så den ska du få njuta av. Tack! Ja, och det här var alltså första föreläsningen det här året, och nästa gång ses vi här den 22 maj. Och det är inte bara min födelsedag, då vet ni det. Utan då kommer vi även ha Maria Fuentes här från Universitetet i Lund, som ska tala om mat och måltiden. Hon har forskat väldigt mycket kring de frågeställningarna. Vi vet inte exakt, vi håller på att spetsa temat, så att vi kommer alldeles strax komma ut med inbjudan till det. Så att den 22 maj vill jag att ni antecknar i kalendern, då ses vi här igen. Och för den som vill vara kvar och mingla lite, ta en kopp kaffe, så får ni vara kvar ytterligare en halvtimme om ni känner för det. Och för er som vill dra vidare nu in i era dagliga arbetsvärv får göra det. Tusen tack för att ni kom hit idag. Tack.